Hej. Behovet av statlig kontroll på nätet ökar hela tiden i takt med att brottsligheten följer med ut på nätet. Och framförallt sker en hel del av det här i terrorismens namn såklart. Men för den personliga integritetens skull så måste individer också ta allt större ansvar för sitt eget data och sitt metadata. Man lämnar hela tiden spår efter sig på nätet. Att användningen av kryptering och anonymiseringstjänster ökar på nätet är ett direkt svar på behovet att själv ta kontrollen över sitt data och sin egen kommunikation på nätet. Och här tycker jag att staten har misslyckats med att skydda sina egna medborgare. Underrättelser idag byter helt utan insyn från medborgarna data mellan nationerna. Insamlat data direkt från vår egen trafik. Samtidigt som möjligheten att avlyssna all kommunikation blivit möjlig har det också blivit möjligt för alla användare att kryptera sitt data. Men delvis på grund av dåliga verktyg och okunskap, men också på att infrastrukturen inte heller har hunnit ikapp, så och egentligen har inte behovet funnits nu, så har inte det här nått användarna på allvar ännu. Internet byggdes inte heller för att vara säkert för flera miljarder användare. Det byggdes för att utbyta fri, öppen information universiteten emellan. Så vi har inte byggt där med personlig integritet alls. Och i takt med att vi lever allt större del av våra liv på nätet och därmed också utlämnar allt större del av våra tankar och till och med ofärdiga tankar, så blir det ju allt viktigare att skydda dessa från insyn, från obehöriga generellt. Dessutom är det så att vår privata information hamnar automatiskt på andras hårddiskar någonstans i en molntjänst, där vår möjlighet att ha kontroll över vårt egna data är nästan obefintlig. Så individen måste få tillbaka kontrollen över sitt data, både rättighetsmässigt, avtalsmässigt, genom att lagra data på platser som man har fullständig kontroll på, som man verkligen kan lita på. Vi behöver återgå till ett allt mer decentraliserat internet. Just nu bygger vi katedraler av data eller godispåsar med data som är väldigt lätt att utnyttja för andra. En person vars kommunikation som datalagras drabbas i princip enbart vanliga användare och väldigt klantiga brottslingar. Det är inte ett verktyg för att fånga riktiga bovar. Och det blir allt mer lättare för att kringgå dessa skydd som staten säger att vi ska ha. Och därför minskar de också i kraft med tiden då vi får bättre verktyg för att kringgå de här spärrarna. Så en överreglering av det här området kommer leda till att antingen att medborgarna litar på staten allt mindre och att utnyttjandet av anonymiseringsverktyg kommer att öka kraftigt, vilket kommer att göra ännu svårare att fånga brottslingar. Men en naiv syn så kommer vi nå att en rimlig balans mellan privatliv och behovet av staten att utöva kontroll av internet. Men en mer dystopisk syn så kommer vi ha en typ av tankekontroll på nätet där i princip bara dissidenter som kommer att använda sig av verktyg som man verkligen litar på för att kryptera och anonymisera sin kommunikation, kommer att kommunicera och tänka fritt. Och hur man ska uppnå den här balansen mellan statens skydd och individens skydd, det har jag inga svar på. Men jag hoppas att vi om 15 år kommer att hitta en balans där vi kommer att kunna utnyttja nätet för att främja en demokrati och en öppen debatt. Tack.